Då står vi här med Ludvig Lindeberg efter en riktig håll käften match mot Kristianstad, 30-24. Hur känner man efter det? Nej, det känns jävligt bra såklart. Vi rycker tillbaka något ofantligt från presentationen vi gjorde i... Ja, när var det ens? Tisdags. Och bevisar att vi kan minst lika mycket som dem. Och ja, de vinner med 6 och vi vinner med 6 här. Och det finns ingenting som talar för att vi inte vinner med 6 här. Ta oss igenom första halvlek, dina intryck. Jag tycker vi börjar ju bra, men ändå, vi gör inte det här rycket som vi gör i andra halvlek riktigt. Men jag tycker vi har matchen under kontroll och framförallt försvarsspelet tycker jag är väldigt bra. De gör inte alls många mål i uppställt försvarsspel och det är alltid bra när det är så. I andra halvlek kunde man ju vänta sig att Kristianstad skulle komma ut och bara köra, men det hände inte. Nej. Det brukar ju vara våran lilla akilleshäl att vi brukar släppa in lite för många mål där i början på andra. Men nej, jag tycker vi är jättebra och kommer ut laddade och taggade och börjar springa och kontrar och snor bollar, så jättebra. Hur mycket rannsakan fick ni göra efter förra matchen? Inte överdrivet mycket. Vi hade en prestation där det inte riktigt stämde för oss. Men det stämde ju 100% för dem. De satte ju den här krysset från 25 meter nästan. Så det var inte överdrivet mycket. Vi tror fortfarande på våra system och det som faller sätter upp för oss. Det var ju lite samma för dem idag kanske. Ja, kanske så. Ljuspunkter, många. Men välj ut några stycken som du vill ta med dig från den här matchen. Får man säga publiken? Det får man göra. Ja. Nej, men då tar jag säga publiken. För de bar oss verkligen. Och det är ett kaostifot som var i början. Det är svårt att slå. Men mer för matchen då. Biffens försvarsspel såklart. Han gör det extremt fint där bak tillsammans med Google och Bange. Och sen så Heiders målvaktsspel också. Det är hur bra som helst. Det lossnade också framåt. Den här matchen. Ja, det kan man säga. Det var inte alls det krampaktigt. I första matchen så var det ju inte så många skott vi fick på målens. Men det råder vi bot på idag. Och du går av med 7 baljor. Hur var din match tycker du? Jag tycker den var bra. Kul att få göra mål framåt. Och framförallt tycker jag att försvarsspelet stämde idag. Förutom någon enstaka tappad boll eller missad stil som jag försökte med på där. Men... Nej, överlag väldigt nöjd. Vi har ju nämnt publiken, så då tittar vi framåt. Det är en ny match redan på tisdag. Vad ser vi för match framför oss? Liknande till idag. Vet inte om det blir jämnare. Det närmar ju sig avgörande. Det kommer ju stå 2-1 till något av lagen. Så någon kommer ha möjligheten att gå till en SM-final. Så det kommer ju bli en extremt jämn och taggad match. Och säkert lite grisig och ful också. Och sen kul att titta på. Och sen en fredagsmatch. Jerka. AV Jerka. Tack så mycket. Tack snälla.